looking at lesson 3 in the wisdom series that we started 2 weeks ago. Vi ska gå igenom lektion 3 idag. Och det är en serie som heter Visdom. So we had looked at how wisdom works. Vi har kollat på hur vishet fungerar. We looked at the worth of wisdom last week. Vi har kollat på värdet av vishet. Or if it was the other way around, I don't remember. And today we're going to look at the fact that wisdom waits. Och idag ska vi kolla på att vishet väntar. And there's, I like to mention those two truths that are in the teaching material. First, the truth about God. Vi ska se på två sanningar som finns i den här lektionen. Sanningen om Gud. And it is that God acts according to his own timeline. Och Gud, han arbetar efter sin egen tidslinje. And the truth for my life that's connected to it. Och sanningen i mitt liv som är i kontakt med Guds tidslinje. Is that I have to, or I will patiently trust God's timing for my life. Att jag ska vänta med tålamod för Guds tid för saker. Now I know Kelly likes to use the icebreaker questions that they have in the teaching material. I usually don't use them. Jag vet att Kelly tycker om att använda de här isbrytarfrågorna. Jag brukar inte använda dem i materialet. But today I will. Men idag så kommer jag göra det. Because I think probably each and every one of us can relate. Maybe not Elizabeth, because she doesn't have a driver license. Jag tror alla vi som är med idag kanske kan förstå i den här, sätta oss in i en situation jag kommer att prata om, kanske förutom Elisabeth, för hon har ingen körkort. So the question is this. Frågan är: what is the fastest you have ever driven to avoid being late? Hur fort har du kört? Vad är det fortast du har kört med bilen för att det inte ska bli sent till någonting? Anybody want to share? I'm sure we have all done at least once in our lifetime. I have a story as well, but I just wait for someone else. Ja, 140 kanske? 140. Not bad. On the highway, alltså på en stor väg, inte på små vägar. Okay, then it's not too bad. Ja. Jag håller alltid hastighetsbegränsningarna. Jaha, Janne, the speed limit. Joe, tell us, how fast have you ever driven to avoid being late? 160-170 på motorvägen. Wow, det var 160, 170. Under tiden jag körde taxi, det var en man som väntade på taxi nästa halvtimme. Jag tror han var för sent. Okay. Och sen, jag körde väldigt fort tidigt på morgonen. Jag var rädd på min körkort med. Oj, ja. Ja. Det var taxi var ibland det var skrämmande jobb när man kör fort. Jag har sett folk som jag körde 160-70 med. Folk som har passerat mig liksom jag körde ingenting. Så jag har att de körde 200. Oj. Oh, that's really fast. Well, I have a quick example. How can I share? It's not that I was late, but there was a baby that was in a hurry to come out. Det var inte så att jag var sen, men det var en bebis som var på väg att komma ut. And I was a little bit unsure, not to give all the details. Like there was a hospital close to our house, to where we lived. Det var inte för mycket detaljer, men det fanns ett sjukhus som var ganska nära vårt hus. But like the doctor that had been following my wife during a pregnancy was at another hospital that was 45 minutes away. Men den läkaren som hade följt då min frus graviditet, hon jobbade på ett annat sjukhus som var längre bort. And for some reason I chose to go there instead to the close by hospital. På något sätt så valde jag att åka bort till det sjukhuset där läkaren då som har följt min fru istället för att åka till det här sjukhuset som låg närmare. I had some idea that we didn't have much time left, but I had no clue actually how close we were to delivery. Och jag tänkte ju att det var ganska nära i tiden för förlossning, men jag trodde inte att det var så nära.
So I put the wife in the car. Så jag satte in frun i bilen. And then I start driving like crazy. Och så körde jag som en tokig människa. I was like 200-210 on the highway. Ungefär 200-210 på stora motorvägen. I was switching lanes left and right to just pass all the cars. Jag bytte fil till höger och vänster hela tiden och liksom körde om bilar. And then when leaving the highway, I think it was like 70, the highest, and I was like 140, 150. Var det 70 sa du? Yeah, I think so. Ja, det var 70 väg och då var kanske jag låg på 130-140 kilometer i timmen ungefär. To make it as fast as possible to the hospital. För att kunna komma fram till sjukhus så snabbt som möjligt. I think we did the 45-minute trip in less than 20. Och vi tog den här, egentligen tar det 45 minuter att komma fram till sjukhuset, men jag tror vi tog det på 20-25 minuter istället. And we got there, they put Helena on a stroller and then bring her up to the maternity department. Vi kom dit och så fick Helena sätta sig i en rullstol och de körde upp henne upp till förlossningen. And as soon as the door of the elevator opened on the right floor, she's like, I have to push this baby out. Och när de kom då upp i hissen och sen så kom de upp på den nivån hon skulle vara på och hissdörrarna öppnades och då säger hon, jag måste trycka på, bebisen kommer. And a few minutes later, Alan was born. Och några minuter senare så föddes Allan. And yeah, I guess he was in a hurry. Och ja, hade bråttom. But when I look back at it, och när jag tittar tillbaka på det här, and how crazy actually it was. Och hur tokigt det här blev. Unwise. Väldigt ovist. Helena she had strong pains, so she didn't even have the seatbelt on in a car. Helena hade starka smärtor. Hon har inte ens på sig sitt bilbälte. All that because, I don't know, I just wanted to go for I don't know why I took the decision, but anyway, that was my example. Jag vet inte varför jag tog de besluten jag tog, men det bara blev så att jag åkte dit på det här sjukhuset. I'm never gonna do that again. Jag kommer aldrig göra om det här. And if you haven't have kids yet, don't ever do that either. Om ni inte har haft barn själva eller inte har barn, så gör inte mina misstag. Take the closest hospital. Ta det närmaste sjukhuset. Amen. Anyway, as we dive into today's lesson, när vi går in i dagens undervisning, they're telling the stories of an event during what was it? During Napoleon Bonaparte's time. De pratar om en händelse som hände när Napoleon levde. So he had he was to go to one of the camps with all his soldiers and kind of review his troops. Han skulle gå till ett läger och samla ihop sina soldater. And they knew that he was coming. Och de visste att han var på väg. So everybody was looking good. They had brushed their shoes and their clothes, and their weapon was shining. Och soldaterna hade gjort sig redo och de hade fina kläder som var borstade och skorna de sken. And they were waiting for Napoleon to show up. Och de väntade på att Napoleon skulle komma. And then finally he came. Och till slut så kom han. And starts inspecting the troops. Och han inspekterar då sina soldater. And everybody stays quiet, everybody stays disciplined, and everybody has their secret ambition to be promoted. Alla stod i led och alla var tysta och stod uppradade fint. Och alla hade ju en dröm om att kanske få en bättre tjänst inom armén. They knew that it would probably be test, and then if someone fails, maybe they could get their place instead. Och de visste att det kommer bli prov och de kanske visste att om någon annan som kanske misslyckades så kanske de hade chansen att få en bättre tjänst. And as Napoleon is inspecting the troops, he's riding his horse. Och Napoleon sitter på sin häst och han tittar ner på sin armé. And then something happened that made his horse lose control and start going crazy.
Och någonting händer som gör att hästen liksom börjar bli lite tokig och röra på sig. Och... And the horse was trying to get rid of Napoleon that was riding on him. Och hästen försöker då att kasta av Napoleon. And all the officers or soldiers were standing still. They didn't really know what to do. Och alla soldaterna stod stilla och de visste inte vad de skulle göra. And then out of nowhere, one of a very low-ranked soldier just ran and grabbed the rein of the horse of Napoleon. En av soldaterna som var i ganska låg rang sprang fram till Napoleon och hans häst och tog tag i de här, vad heter det? Tog tag i hästen i alla fall. And managed to calm the horse in just after a few seconds. Och kunde lugna ner hästen då på några sekunder. And then he respectfully gave back the reins to Napoleon that he had lost it. Och gav tillbaka då de här tyglarna till Napoleon. And then he took them and then told that soldier, "Thank you, Captain." Och så tog jag tillbaka, Napoleon tar tillbaka de här tyglarna och säger tack så mycket, kapten. Just because this low-ranked soldier did the right thing at the right time. På grund av att den här soldaten med den låga rangen faktiskt gjorde rätt sak på rätt tid. He saw a need and he met it. Han såg ett behov och han mötte det. He got promoted. Så fick han en bättre tjänst. Better than everybody else that day because they stuck to rituals and protocols and didn't really know what to do. Han fick en bättre rang än någon annan som var där för de stod stilla och de gjorde ingenting. And that story illustrates that timing is everything. Och den illustrerar det här att vi gör saker på rätt tid. That's what made the whole difference in that story. Och det var det som gjorde skillnad i den här historien. And the same way that soldier was patient and waited for his time through discipline. När soldaten hade tålamod och vänta på rätt tid. The same thing for us is that we have to serve God with patience and wait for the doors he opens for us. Samma sak för oss, att vi ska tjäna Gud med tålamod och vänta på att dörren ska öppnas. We have to patiently trust God's timing for our lives. Vi måste lita med tålamod på att Gud ska arbeta enligt hans vilja och tid. Now, time is something that's very interesting. Att tid är en ganska intressant att titta på. Our entire life is governed by time. Hela vårt liv är liksom styrt av tid. When the alarm clock rings in the morning, när alarmklockan ringer på morgonen, some of us, we just turn it off and then get up right away and start getting going. En del av oss stänger av den på en gång och går upp och startar vår dag. And some of us push the snooze button 20 times because we want to get a few more minutes of sleep. Och några av oss, de kanske trycker på den här snooze-knappen 20 gånger för de vill bara få lite mer sömn. Some of us, we're already peacefully drinking our first or second cup of coffee. Och några av oss, det kanske dricker vår andra, tredje en kopp kaffe. And then we see the sleepy wife passing by trying to find a way to the bathroom. Och så ser vi våran trötta fru gå förbi och gå på toaletten. Trying to find a way to the bathroom. Och försöker hitta vägen till toaletten. We have appointments, we take coffee breaks and lunch breaks, and we have deadlines. Vi har tider att passa, vi har lunchtider, vi har möten och så vidare. And even when the clock says now it's time to go home. Och när klockan säger nu är det dags att gå hem. We know tomorrow it's going to be the same kind of routine. Så vet vi att imorgon är det samma rutiner. And then on top of that, we have to find time for kids practice, for grocery shopping, to plan and prepare our meals. Och vi vet att vi måste passa in då till exempel att hämta barn eller köra barnen till deras olika övningar och aktiviteter. Vi ska se till att laga mat och det är mycket vi ska fixa i vårt dagliga liv. And then somewhere in the evening we look at the clock and feel tired and it's like, where did all the time go? And in the evening. På kvällen så ser vi på klockan och tänker vi, oj vad sent det är. Vi har inte hunnit med allting än. Time flies. Att tiden bara flyger iväg.
Especially when we're having fun, it flies even faster. Och speciellt när vi har roligt så går tiden ännu fortare. Sometimes we run out of time. Och ibland så räcker inte tiden till. And sometimes we have a little time left. Och ibland har vi lite tid kvar. We realize often that we need to make more time for God. Och vi förstår att vi behöver använda mer tid till Gud. Or for our family or for our friends. Eller mer tid med vår familj eller våra vänner. But we have to work because time is money. Och vi måste arbeta för tid är pengar. Sometimes we waste time. Ibland så slösar vi bort tiden. And sometimes we need to kill some time while waiting for something. Och ibland så måste vi liksom försöka slösa bort tiden eller försöka få tiden att gå fortare för att vi väntar på någonting. Sometimes we're having a hard time. Ibland så har vi en svår tid. And when we have a hard time, we hope that the thing that says that time heals wounds is true. Och ibland så har vi svår tid och då hoppas vi det är att det är sant att tiden läker alla sår. And in the end, we know that only time will tell. Och till slut så vet vi att tiden får utvisa det. And we hope that we can figure out this time thing because we cannot turn back the time. Och vi hoppas att vi kan förstå det här med tiden, för vi kan inte gå tillbaka. No matter how hard we try, we can't turn it back. Vi kan försöka hur mycket vi vill, men det är ingenting som kan få att vi kan gå tillbaka i tiden. And then one day we will be out of time. Och en dag så kommer vi inte ha någon tid kvar. And then we're going to face eternity. Och då kommer vi möta evigheten. Ecclesiastes 3:1 says this. Och vad heter den på? Predikaren. Predikaren. 3:1. 3:1. It says, to everything there's a season and a time to every purpose under the heaven. Allt har sin tid, allt som sker under himlen har sin stund. God has ordered times and seasons for us. Gud, han har gett oss tidpunkter och säsonger, årstider. Now, since he is eternal, he's timeless. He doesn't need time. He's not bound or limited by time. Gud, han är tidlös. Han är inte bunden av olika tider. Time didn't exist in the beginning of creation. Tiden fanns inte i början på skapelsen. Since God he's eternal, he didn't need time to exist. Och på grund av att Gud är evig, liksom att han har funnits i evighet, så har inte han behövt tid. And actually, when we look at it, time was not for the first 3 days of creation. Och tid fanns inte de 3 första dagarna i skapelsen. It showed up on the 4th day. Det kom på 4:e dagen. When God created the sun to rule the day and then the moon to rule the night. När Gud skapade solen att liksom styra på dagen och månen att styra på natten. And these two now are used and allowed to be signs and seasons and days and years. Och det här har blivit då till olika tidpunkter och olika årstider. And even if God didn't need time, he knew his creation would, so he created it. Även om Gud inte behöver tid, så visste han att hans skapelse behöver tid, och därför han skapade tid. And now even if our lives and ourselves is governed by time, och även om vi är liksom styrda av tid, we often have a hard time or even fail to manage it the best way we could. Och ofta så har vi då svårt att kanske hantera vår tid på bästa sätt. Some succeed maybe in the natural world to manage their time. Många kanske till och med kan hantera tiden på ett bra sätt. But they maybe fail on the spiritual level and they neglect the eternal things. De kanske klarar av det, liksom det här världsliga, men de har svårt kanske att få in det andliga i sin planering och sin tid. That's why Psalms 90:12 tells us to, it's a prayer to God and say, teach us to number our days. Och så står det i Psaltaren 90 och vers 12 att vi hjälper oss att hantera vår tid. So that we may apply our hearts unto wisdom. Så att vi kan ge vårt hjärta till vishet. If we find ways to improve in how we manage our time, it's going to help us a lot. Om vi kan hitta ett sätt att hantera vår tid, så kan det bli lite lättare för oss. And wisdom is here to help us to
recognize the various seasons in our lives. Och vishet kan hjälpa oss att liksom förstå olika säsonger i vårt liv. And to patiently wait for the right one. Och verkligen vänta tålmodigt till den rätta säsongen. The preacher here in Ecclesiastes, he lists a number of seasons in chapter 3. Predikaren han förklarar liksom att det finns olika säsonger i kapitel 3. He starts with this big picture of that there's a time to be born and a time to die. Han pratar om att det finns en tid att födas och en tid att dö. And in our journey here on earth, there's time to plant and there's time where we patiently need to wait for harvest. Och i vårt liv så finns det tid att plantera och en tid att rycka upp. When we go through times where we're struggling in life, vi går igenom tider där vi har det svårt. We need time to heal. Så har vi tid att hela. When things are broken, när saker är trasigt, we maybe need time, or we need to take time to mourn and give ourselves time to recover. Kanske vi behöver ta oss tid att sörja och att komma över de svåra perioderna. And throughout all these seasons we go through in life, och vilka säsonger som helst som vi går igenom, that cycle of life will continue. Så kommer den här cirkeln av livet så bara fortsätta. See one season after the other. En säsong efter säsong. Sometimes will be a season of great prosperity. Ibland en säsong när vi har mycket framgång. And then we'll be followed by a season where we're having it really difficult. Och så har vi kanske en säsong därefter som är svår. Maybe a season where we have losses. Det kanske är en säsong där vi har förlorat mycket. And then we'll be followed by another season maybe of recovery and start prospering again. Så kanske vi har då efter det så har vi en säsong där vi börjar att läka och hela oss själva och sen att vi också börjar ha framgång igen. And God in his wisdom helps us to understand that and keep going through the seasons. Och Gud genom sin vishet kan hjälpa oss att vi kan förstå hur vi ska komma igenom de här olika säsongerna. And we need to willingly make a commitment. Och vi måste då villigt liksom bestämma oss för att vi vill gå igenom vissa saker. This commitment that we will follow God's plan and God's will for our lives. Att vi bestämmer oss att följa Guds vilja och Guds plan för vårt liv. Regardless if we think that maybe our timing is off. Det spelar ingen roll om kanske tiden inte känns rätt. Or that it seems the Lord has forgotten us. Eller att vi kanske känner att Gud har glömt bort oss. When we're in the happy seasons of life. Och när vi är på de här stunderna när allting är glatt och roligt. Yes, it's great, but it's not gonna make us escape the negative seasons that are probably coming. Det kanske är härligt just där och då, men vi kommer ju inte komma undan de säsongerna när det är svårt. And both are needed. Och båda två de säsongerna behövs. We need the happy seasons and then we need the negative seasons. Vi behöver de glada säsongerna och vi behöver också de negativa säsongerna. The seasons when we go through mourning. Säsongen där vi går igenom när vi sörjer. It's also seasons where we can remember the person that we lost. Det kanske är säsongen när vi kanske kommer ihåg en person som vi har förlorat. We might feel sad because of the loss of the loved one. Vi kanske är ledsna på grund av att vi har förlorat en människa som vi tycker om. But at the same time, it gives us the opportunity to remember and cherish all the special moments we had with them while they were alive. Men vi har också då en stund och tillfälle att komma ihåg den här personen och goda minnen som vi har ifrån den här personen. There are seasons that will be easier for us to recognize than others. Vissa säsonger kanske är lättare att känna igen. There are seasons where we will feel like we're in tune with God's plan and God's will. Det kommer finnas säsonger när vi känner att vi är på rätt väg, att vi känner att vi är i Guds vilja. Feels like everything's clicking perfectly. Det känns som att allt bara klickar, allt bara fungerar. Everything works in harmony. Allt bara fungerar i harmoni. And there will be other seasons where we will have no idea if we're in God's will or God's plan.
Och ibland har vi säsonger när vi inte riktigt vet var vi är på väg någonstans och vi vet inte om vi är på Guds vilja och plan. It's going to be blurry and foggy and we don't really know where we're going. Det kommer vara liksom suddigt och dimmigt och vi vet inte var vi är på väg. Now, when it's always good to examine ourselves to make sure that we're following God the best we can. Det är alltid bra att titta tillbaka på sig själv och rannsaka sig själv och veta att vi är på rätt väg, att vi är i Guds vilja. We have to realize and understand as well that sometimes God chooses to stay silent. Och ibland är det också viktigt för oss att förstå att ibland så kanske Gud bara vill att vi ska vara stilla. And those seasons might be God testing our faithfulness, our commitment. Och det kanske är då som Gud verkligen vill testa vår trofasthet och att vi har bestämt oss. And in those seasons where we maybe don't really know what's going on or where we're going, Det är kanske de säsongerna som vi inte vet var vi är på väg någonstans. they're probably the most important, where we have to make sure we keep on serving Him no matter what. Och det är säkert de säsongerna också som är viktigt att veta att vi verkligen fortsätter att tjäna honom. That we stay faithful in our walk with Him. Att vi fortsätter vara trofast i vår vandring med honom. Because this is just the season. För det här är bara en säsong. The next season will come eventually, Och till slut så kommer nästa säsong komma. where God will probably not be silent anymore. Och då kommer ju antagligen inte Gud vara tyst. That season will not last forever. Och den här säsongen kommer inte vara för evigt. And time is something that we cannot, or the importance of time is something we cannot underestimate. Och vi ska inte underskatta det här tidsperspektivet, att vi är på rätt tid. There's that, I think it's as well in Swedish, the saying that timing is everything. Att, vad heter det på svenska då? Yeah. Ja, att vi gör saker på rätt tid. Att det är en timing. Säger man inte timing? Like the soldier we talked about earlier, the timing was exactly right. Så precis som soldaten, att han gjorde saker på rätt tid. And it's a principle that governs the universe, our life, and eternity. Och det gäller, sorry, what did you say at the beginning there? It's a principle that governs everything. Och det är en principsak, det är någonting som händer i allting, i hela skapelsen. And even if it's something that is hard to do or maybe sometimes difficult and unpleasant, Ibland kan det vara saker som är svåra att göra, det är liksom svårt att komma över saker. we have to learn to appreciate God's timing. Då måste vi liksom lära oss att uppskatta Guds tidsperspektiv. Even if for us sometimes it's going to feel off. Även om det kanske känns lite fel. But His timing is always perfect. Men hans rätta tid är alltid den rätta. And to keep that in mind will help us to be fruitful and successful in our walk with Him. Och att tänka på det gör ju att vi kommer vara fruktsamma i vår vandring med honom. There are stories of preachers and pastors and missionaries. Och det finns historier om missionärer och predikare och pastorer. And they were zealous to enter into ministry and do big things for God. Och de kom in med en sån stor känsla och tanke. De vill göra så mycket saker för Gud. But the timing was not right. Men tiden var inte rätt. So they had to go through a season of waiting. De kanske var tvungna att gå igenom en säsong av att vänta. But because they were patient and they kept on serving and kept on growing during those waiting seasons. Och i den här säsongen av att vänta så var de tålmodiga och bara väntade in Gud. When it was then time for God to open the door for them. Och sen till slut när det kom då den tiden för Gud, när han öppnade dörren för dem. It was so much better than if God had opened the door when they thought they were ready. Och resultatet blev mycket bättre då när Gud öppnade den dörren än om han hade öppnat den när de hade velat önska. They often look back and say, I had to go through that waiting time because there were things I hadn't learned yet. Och de kanske ska kolla tillbaka då på den här väntetiden, den här säsongen av väntan och insåg att efteråt att ja, det var bra att jag var tvungen att vänta, för jag var tvungen att utveckla mig.
i den här innan det här skulle hända. Because those things I learned, I need them now. För de sakerna jag lärde mig i väntandet, jag var tvungen att ha det. And if I had stepped in that, then it would have been a nightmare. Och hade jag då gått in i den här situationen då hade jag inte kunnat hjälpa människor på rätt sätt. Because I wasn't ready. Jag var inte redo. And Jesus is the perfect example of right timing. Och Jesus, han är perfekta exempel på rätt tid. Many think he should have begun his ministry at 12 years old. En del kanske tycker att han kan börja sin tjänst när han var 12 år gammal. You know, if you remember the story, he was in the temple answering the questions of the teacher when he was 12. Kommer ni ihåg när historien han var i templet och svarade på frågor när han var 12 år gammal? Others think that maybe 18 or 21 was a good age to start. Kanske en del tycker att runt 18-19 år var en bra tid att starta. But Jesus patiently waited until his 30s to start, because that was the right time. Men Jesus, han väntade tålmodigt till han var 30 innan han började arbeta i den tjänsten som han skulle göra. Even his coming, his birth was at the perfect time. Även hans födelse var på rätt tid. Galatians 4:4, Paul tells us of that timing factor. I Galaterbrevet 4:4 så pratar Paulus om det, att det är rätt tid. He said, when the fullness of time was come, God sent forth his son. Han pratar om när rätt tid var, när det var absolut rätta tiden, då skickade Gud, då kom Jesus till jorden. And if you look at it, there's a very interesting timing in history factor you can really dig into. Om man verkligen kan kolla på den här tidsperspektivet, man kan verkligen gå ner på djupet och titta på det. You can start looking at God's clock in about 586 before Christ. How many years you said? 586. 586 före Kristus. Man går tillbaka och tittar där. There we see the Babylonians conquering Israel, they're destroying the temple. Man ska se Babylonien då besegrar Israel. Nebuchadnezzar took with him a lot of the Jews to Babylon. Och Nebukadnessar tog med sig massa israeliter till Babylon. Where actually they surprisingly prospered there, though they were prisoners. Och även om de var slavar så var det väldigt bra för israeliterna. But they needed to get back in their land to prepare for the Messiah. Men de behövde komma tillbaka till sitt land för att förbereda för Messias. Then you see the Persians that defeat the Babylonians. Då ser man perserna som då krigade mot Babylonien och vann. And they allowed the Jews to return home. Och de tillät då israeliterna att åka hem. Not only to rebuild the temple. Normalt sätt för att kunna åka tillbaka och bygga upp templet. But you see also that the Persian, they started creating road and infrastructure that will be used later on to spread the gospel. Och perserna började liksom göra vägar och liksom infrastruktur som senare användes för att gå ut med evangeliet. Then after the Persian, we have Alexander the Great. Och efter Persien så har vi då Alexander den store. He expanded the empire, he spread Greek culture. Han var den som gjorde att hans rike blev större och det kom mycket kultur. The New Testament was written in one of the Greek. Och Nya testamentet var skrivet på grekiska. And then you have the Romans. Och så har man romarna. Who became I would say the last superpower before Christ. Så det var den sista då stormakten innan Jesus födelse. They added more territories, they added more roads throughout those territories. Deras territorium blev större och de hade flera vägar. Throughout Europe, all the way to Great Britain. Genom hela Europa, ända vägen upp till Storbritannien. Where many years later, King James would have the entire Bible translated into English. Och den här kung James som fick hela Bibeln översatt till engelska. So we see the Babylonians, Vi ser Babylonien, eller Persians, Persien, the Greeks, the Romans. grekerna, romarna. They all had to come to power to pave the way for Christ to come.
Alla de var tvungna att komma in till makt för att göra väg för Kristus. They created the right time and the right place for Jesus to be born in Bethlehem. De skapade rätt tid och liksom rätt tid och plats. Place. Yeah. Plats för att Jesus skulle kunna födas i Betlehem. When that biblical prophecy was fulfilled through that decree of a Roman governor. Och att allt det här hände under då en romarnas välde. So that little history lesson shows us about the power of the timing and power of God. Och det här visar oss, den här historielektionen visar på hur viktigt det är med Guds tid. And it should help us to exercise patience and to have endurance. Och att vi ska verkligen försöka ha tålamod och verkligen stå ut och verkligen kunna vänta. It might go slow. Ibland så känns det kanske som att det går sakta. It might not go exactly the way we want it or in the direction we want it to go. Det kanske inte alltid går i den riktlinjen som vi själva vill att det ska gå. But if we know we're in God's will, Men om vi vet att vi är Guds vilja and we trust God's plan, och vi litar på Guds plan, God is building one step at a time och Gud han bygger ett steg efter den andra. to the right time and the right place. På rätt tid till rätt plats. For us, when it's all over here, Och vi som är här, it's heaven that waits for us, right? det är himlen vi väntar på. But until then, there's a great harvest in this life that we're all anticipating. Men tills att vi kommer till himlen så finns det ju mycket vi ska göra på jorden, att dela med oss evangeliet. And we need to continue to work patiently. Och vi behöver arbeta med tålamod. If we want to see everything that God has for us in each season. Om vi ska se vad Gud har för oss i varje säsong så måste vi. Paul tells us to not be weary in well-doing. Att vi inte liksom oroas när vi gör gott. Because in due season we shall reap. För i rätt säsong så kommer vi att få skörden. And unfortunately, there's many who run the race. Tyvärr är det många som springer loppet. Only to stop at the last turn. Och bara för att liksom stanna precis för sista kurvan. And they're letting this spiritual tiredness to overcome them. Och så låter de den här andliga tröttheten komma över dem. There's others, they don't even start the race. Och en del som inte ens startar loppet. Acts 24 tells us the story about the governor Felix. Och i Apostlagärningarna 24 så pratar de om den här guvernören Felix. And Paul has the opportunity to witness and he preaches to him with a lots of conviction and power. Och Paulus han liksom undervisar och vittnar då med otrolig kraft för den här Felix. And the governor is maybe scared away and he tells Paul to go away and he'll call for him then it will be more convenient. Och guvernören vill liksom ha rädsla och fruktan och be liksom Paulus gå iväg och komma tillbaka en annan tid. But that convenient season never came. Och den där tiden kom aldrig. So Felix never started the race. Så Felix han började aldrig loppet. And he's an example about what can happen when we miss some God's timing. Och den här historien med Felix kan ju visa när vi då missar Guds tid. That day when Paul was witnessing and preaching to him, it was his time to get saved. När Paulus då vittnade då för Felix, det var ju hans tid att faktiskt ta och svara på det då. It was his opportunity. Det var hans möjlighet. And he missed it. Och han missade det. He skipped it. Han hoppade över det. But if we follow God's plan, Men om vi följer efter Guds plan, we need at the same time to patiently trust God's timing for our lives. samt att vi liksom med tålamod bara litar på Guds tid i vårt And liv. trust and have faith that God's timing is always right. It's perfect. Och lita på honom att hans tidslinje, det är det bästa för oss. If we can learn
the importance of God's timing for our lives. Och vi kan lära oss hur viktigt det är att saker händer på Guds tid. And not become impatient. Och inte bli utan tålamod. Because it might make us miss God's will. För det kan ju faktiskt göra att vi missar Guds vilja. But we need to trust God's timing. Men vi måste lita på Guds tidslinje. And he's going to do an amazing work in our lives if we do so. Och om vi gör det så kommer Gud göra otroliga saker i vårt liv. Being patient Att vara tålmodig and having confidence och ha någon slags frimodighet. that God is orchestrating every season in our life for our good. Att Gud, han arbetar i varje säsong för vår skull, för det bästa för oss. Amen. In closing, we can spend some time in prayer, I avslutningsvis så kan vi använda tid i bön. asking God that he helps us to discern his timing for our lives, Att vi ber att Gud ska hjälpa oss förstå Guds tid i vårt liv. and that he gives us the grace to trust his timing for our lives. Att han ger oss nåd så vi kan förstå hans tid i vårt liv.